inte hata en bil, Sune. Lite kärlek. Hej! Vad heter du? Sune. Du heter också Sune. Också. Hej Sune. Hej. Sune. Är det bara för att den där nya Sune är lite äldre som man är så otroligt spännande? Du kanske inte ska lita på honom. För... Aj! Håkan! Vad håller du på med? Säg ingenting till mamma. Nu har jag ingen känsla i ögat här. Du läker ju, så då ska man... Prylar är inte viktigt för mig. Nej, det är inte det som är viktigt. Älskling, har köpt ny bil. Ja, men du hade verkligen inte behövt det. Vi har redan en bil. Ja, men nu har vi 2. Varsin. Här är din nya bil som du tjatat om så. 3 bilar! Han har tagit mitt namn. Du får heta Sune 2. Sune 2. Vad är det för namn? Min tjej. Jag vet inte om jag kan vara kompis med dig längre. Och min värdighet. Allt det ska jag tillbaks. Vi spränger honom. Menar du att det skulle vara bättre för mig ifall bilen var helt kvaddad? Då skulle jag vilja anmäla min bil helt kvaddad. Vadå extra försäkring inte betald? När jag blir stor vill jag... Jobba på Skatteverket. Exakt. Ja, det är inget fel på den drömmen. Jo, det är det. Det är inte mitt barn, det där.